Inte så. Tack. Tack. Tack så mycket. Ja. Tack. Ja. Ida. Kan du säga Ida? Ida. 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 Kan du säga Ida? Tack. Ja. Så Ida får den. Tack, tack. Tack, tack. Ja, tack, tack. Den säger det bra. Så att säga tack så mycket. Varsågod. Och tack. Tack. Varsågod. Tack. Tack. Kan du säga Ida? Ida. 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 Ja. Ida. Ja. Tack. Tack. Ida. Tack. Tack. Tack, tack. Tack, tack. Kan du säga Ida? Ida. Det är pappa. Mamma. Det är mamma. Mamma. Det var väl inget roligt. Mamma. Mamma. Var är mamma? Mamma. Var är mamma? Är mamma borta? Hej då, mamma. Mamma.